har vi en typisk skruvdragare som vi använder för våra bilfabriker, eller bilfabriker. Och som ser ut så här. Och här är startknapp. Och här är plats igen och så blir det tillbaka så där. Sen så fram igen. Det blir första sidan på årsredovisningen. Mm. Skruven och spara resultaten ihop med den bilens serienummer. Så då jobbar vi med utrustning då för positionering där man kan mäta avståndet till verktyget och avgöra var man är någonstans. Och se till att är på fel ställe. Ja. jag tävlar med roboten. Ja. Så där kan man dra på de skruvarna. Det är inget fel på era grejer. Nej, det var bra. En världsbäst. Ja, jag förstår det. Har vi fått de bilder vi vill ha, eller? Jag tror det. Nej.